bli en av de här landar här nu. Jag ska inte kan. Jag kan zooma in där. Ja, nu Peter är iväg. Nu jävla tur. Nej, den satte sig. Det är en unge eller vad det där är, det vet jag inte. Men är definitivt inne på deras revir i alla fall. De markerar väldigt tydligt att de inte vill ha mig här. Ja, det är lite fräckt med rovfågel i alla fall. Om det nu är havsörn eller fjällbråk, det vet jag inte. Just här. Ja, jag ser alltid havsörn. Den här delen av kusten. Jag ska inte ha en efter just den här delen här. Ja, ska vi skåda.